välkomna till det första avsnittet av min alldeles egna och helt fantastiska talkshow. Det är jag som är Clara Henry och i dagens avsnitt kommer vi att få träffa energiknippet och stjärnskottet William Spetz. Vi kommer bland annat att prata om YouTube-karriärer, Obama och ni kommer dessutom få hänga med mig när jag provar mitt allra första riktiga jobb. Detta och mycket mer i säsongens första avsnitt av Med Clara Henry! Till med Clara Henry. Det här är det första avsnittet i den riktiga serien. Nu kör vi på riktigt och idag sitter jag här med William Spetz. Hur är läget med dig? Det är jättebra. Det känns så himla coolt att vara här. Alltså, jag vet inte, men det känns, du vet Ellen. Det känns lite som att man är där. Det känns ascoolt. Shit, vad härligt. Men okej. Okay. För de som eventuellt inte vet vem du är, kan inte du berätta lite vem du är och vad du gör? Ja, jag gör YouTube-videos på YouTube, förhoppningsvis med en liten komisk klang. Och så håller vi på med webbserier på SVT Play. Vi håller på att filma Filmslista 2 nu. Mm. Men du går i skolan också? Ja. Vilken årskurs och vilken skola? Jag börjar tvåan nu i augusti. Ja. Men du läser väl någon dramalinje precis, i skolan? Precis, teater. Jag har alltid varit så här teaterapa och så här clown och så här, jag tvingar pappa att filma mig när jag var 6 år så här, dansande Snick och Nilla låtar. Varför har du inte lagt ut det på YouTube? Det skulle finns, ge mycket för att se Clara, det. Det finns en liten, så här, ett litet klipp på min gamla YouTube-kanal. Alltså jag har en gammal YouTube-kanal. What? Och den är så himla hemsk. Alltså för där är så här, allt grovt och allt hemskt och allt så här, när jag är 12 och gör så här, egna skräckfilmer. Det vad finns. Heter den? Jag kommer, okej okay, ska jag säga. Okej. Okay. William 1996 heter Klaren. Jättehemskt! Jävlar vad vi får hemligheter i det här programmet. Det finns en skräckfilm som heter Room of Curse. Som alltså betyder förbannelsens rum. Som går ut på att jag fastnar i ett rum. Och det händer bara väldigt mycket. Det är som om någon precis har berättat för mig att jord är jord och choklad. Jag är så... Mm. Det finns gud, mycket vad jag ska kolla där, på rätt efter det här programmet. Ah, okay. Fan vad härligt. Okej, okay, tillbaka till skådespeleriet då. Ja. Är det det du vill göra när du... bli stor? Eller? Det är det. Det kommer det är det. Stunder då jag tvivlar lite grann och känner bara så här, vem är jag? Vad ska jag göra med mitt liv? Bla, bla, bla. Men det är verkligen det jag brinner för, att få skådespela. Och just det här, så här, gå in i karaktärer och att bli någon annan och så här, få fram känslor. Det är något så himla fascinerande med det. Om du inte fick jobba med skådespeleri eller tv eller någonting sånt, shit, vad skulle du vilja jobba med då? Hmm. När jag var 6 år ville jag bli toalettdykare, men det gäller inte längre. Jag vet inte. Jag skulle vilja bli... alltså, jag har sett jättemycket på 24 på senaste tiden, så jag skulle vilja vara... Är det en serie? Ja, precis. Jag skulle vilja vara agent. Jag skulle vilja vara CTU agent. Men jag läste att CTU, det står för Counter Terrorist Unit. Mm, okay. Och det finns inte på riktigt. Så det kanske inte gills. Men jag har hört att när du var yngre så hade du en sida som heter gratisterapi.se. Du kan inte tänka dig att bli terapeut då, eller? Ja, alltså det är så att jag hade ju jag startade en sajt när jag var 14 som gick ut på att jag hjälpte främlingar. Jag sa inte vem jag var på den här sajten, för då skulle folk kanske tvivla om jag sa att jag var en 14-årig pojke i Umeå. Så jag sa ju bara så här, då hade jag hade en klient framför allt. Hon hade så jättemycket problem och det var så jättetufft. Och så sen en dag då frågade hon mig, men doktorn, vem är du då? Så, och jag sa bara, nej, nu pratar vi inte om mig, nu pratar vi om dig. Så hon fick aldrig veta vem jag var. Men om den här kvinnan finns kan vi återta kontakten. För vi tappade kontakten där. Och jag skulle gärna ha fler sessioner med dig. Okej, okay, men om vi säger barista-yrket. Så här, café. Ja. Alltså, alla har väl den här drömmen om att så här, ha ett café i San Francisco. Så nej. Men det skulle vara ascoolt bara. Ja. Om någon kom in och bara, the usual. Och man bara, yeah, a double frappuccino. Det skulle ändå vara coolt. Rätt fall. Jag testade faktiskt att vara barista nu när jag tog studenten. Och det gick väl helt okej. Okay. Så, nu har jag äntligen fått ett jobb. Ja, vad blev det för jobb då? Jag ska hälla mjölk i folks kaffe. Mjölk? Mm, jag ska bli barista. En laktosfri latte, tack. Japp. Då ska jag göra min allra första kaffe. Aldrig riktigt använt en sån här modell förut, men vi har ju en kaffemaskin hemma. Eller en... kaffekokare. Så vi börjar med att sätta på den här.
Eller nej, vet ni vad? Vi börjar faktiskt med att hälla i lite bönor. Då har jag de här jättefina bönorna från Ecuador. Eller nej, från Arabica. Och då ska jag då krossa de här bönorna. Vilket man säkert kan göra i en sån här maskin. Men jag väljer att göra det för hand. Och jag har ju druckit kaffe sen jag var typ 13 år gammal. Så jag vet ju exakt hur en bra kopp kaffe ska smaka. Då har vi vårt kaffe där. Då kan vi skumma lite mjölk. Och då behöver vi mjölk och skum. Då häller vi upp vårt kaffe här. Så, och nu till det som är allra viktigast inom det här yrket som barista, nämligen mönstret. Så där, då var det en chokladmokkalatte med extra espresso och en skvätt av salt. Är det verkligen laktosfri? Ja. Men Klara, berätta, hur gick det? Alltså, så dåligt tycker jag faktiskt inte. Du glömde handväskan. Tack och hej. Jag vill bli fotograf. Jag har blivit sånt här självhjälpsfreak. Förstånd, det är intressant! Har ni tänkt på det faktum att det finns en väldigt överväldigande majoritet av dagens ungdomar som vill jobba inom media när de blir äldre? Jag träffade en tjej en gång och frågade henne vad hon ville plugga i gymnasiet. Och hon sa så här: media. Jag vill bli fotograf. Jaha, du också. Så jag spelade intresserad och frågade henne vad för slags fotograf hon ville bli. Ja, alltså jag vet inte riktigt, men jag vill typ fota landskap. En väldigt stor del av dagens ungdomar vill alltså utbilda sig till låginkomsttagande språkpoliser med dåliga jobbtider och osäkra anställningar, om man nu lyckas få anställning överhuvudtaget i en så gott som omöjlig bransch. Varför vill alla ha samma jobb som jag? Välkomna tillbaka, jag sitter här med William Spets. Du var ju en av Sveriges första videobloggare bland ett hav av kvinnliga bloggare. Hur kändes det? Det var, alltså jag hade ju en blogg innan jag började vlogga. Sen 2008, jag var 12 när jag började vlogga. Och då var det så här, det var lite så här skämsfaktor till det. Så jag, var du på fritiden? Och det var så här, jag spelar innebandy. Jag har med en blogg på Västerbottenskridens bloggportal. Så det var väl lite så här skämsfaktor. Men jag tror det är viktigt när man så här, när det är någonting som tar emot att göra. Att bara för att det tar emot så kan man välja att vara självmedveten och säga gå emot det. För att om det tar emot, då är det så här större anledning att man ska gå emot det. För att det betyder att så här, om man verkligen brinner för det så ska man verkligen göra det ändå. Så jag fortsatte och sen 2010 så började jag videoblogga. Och då var det så här, då var jag så här van vid att det här med blogg och vlogg, att det var tjejernas grej. Och att jag ändå gjorde det. Så då tänkte man inte på det så mycket. Men hur blev du liksom bemött av läsare och så? Tyckte, för folk kan ju vara jäkligt elaka på internet. Det har aldrig kommit så jättemycket hat till mig. Och jag är jättetacksam över det. För det är så här, något som man kan bli så himla sänkt av. Just näthat och så. För jag minns i början när YouTube-grejen blev större. Då kom det ju automatiskt fler hatkommentarer. Och det låter så konstigt att säga, men man blir van vid det. Det går en tid, sen inser man att det är så okonstruktiva saker. Alltså någon säger bög och neger. Det är så här, det är ingenting man kan ta åt sig av. Det går som inte. Det är så här svårt att bara, ja, han tycker jag är neger. Så här, jag ska bättra på det. Så här, det går som inte. Om du fick vara vem som helst i hela världen, vem skulle du vilja vara då? Obama. Varför? För att jag vill ha Secret Service. Alltså det är ju de här agenterna som följer efter honom. Alltså så här, som alltid är med honom. Secret Service alltså? Fan vad coolt. Följer de med in på Tobo också? Eller står de bara utanför och låtsas som att de inte hör? Så det skulle vara så himla coolt. Och så här, hålla tal. Man skulle känna... Men usch för hela nationen. Nej, alltså det skulle vara... Det är Washington. Alltså jag är jätteredo att vara Obama. Shit. William, du känns som en väldigt glad och optimistisk person. Tror jag att vi alla kan hålla med om. Men... Detsamma, Klara. Oh, tack. När skämdes du senast? Oj, det är så ofta jag skäms. Va? Skäms du jätteofta? William, du är killen som kan pyrsa naveln med en potatisskalare och sen lägga upp det på YouTube. Du känns som den sista som skäms ofta. Det känns som att du är så öppen med allting.
det, jag försöker vara det, men det är också så här, det är också det här att man strävar alltid mot att vara en viss person och man säger kämpa. Oh. Fan. Det är våra läppsyl som förlåt. Oh, vi lägger. Helvete. Jag stoppar in min ficka. Gör det. Min ficka. Oh. Okay. Vad sa du? Låter som ingenting. Jag vet inte vad jag sa. När skämdes du senast? Nu. Faktiskt. Typ. Du är ju en YouTuber i grund och botten, yeah. Liksom jag. Yeah. Och vi YouTubers brukar ju göra videobloggar med olika teman. Och väldigt många har gjort en som heter 50 saker du inte visste om mig. Jag har gjort den. Inte jag. Men inte du. Nej. Så nu kommer vi till denna tajta situation där du måste berätta någonting som vi inte vet om dig, William. Jag har blivit sånt här... Så här. Självhjälpsfreak. Alltså jag har blivit så här meditera och så här lyssna på röster som säger så här, du är bra, du är stark. Jag har blivit en sån. Så det kanske inte alla vet, men jag lyssnar på sånt typ på flygplanet på väg hit. Typ på sådana band som man bara ja. Jag hade en röst som spänn handen och släpp. Jag hade en som sa you are successful with everything you do när jag flög hit. Så jag är jättesäker på mig själv. Jag älskar sånt. Alla borde pröva det. På Spotify, alla har ju Spotify. Då är det bara att söka på guided meditation, bla bla bla, happiness, bla bla. Och man blir så himla peppad. Du ska gå hem och söka på guided meditation, bla bla bla, happiness. Ja, bla bla bla. Bla, bla. Ja, men du förstår. Jag förstår. Det var en helt vanlig dag, när jag plötsligt fick ett mystiskt samtal. Hej, det är Clara. Är det här fröken Henry? Vad skulle du säga om jag berättade att det fanns ett kontor precis i närheten av där du är? Där det finns en knapp som stänger av hela Villa Spets internet för alltid! Hosta om det inte är sant! Hosta! Bra. Och det är ingen fälla. Observera att jag inte lägger ut en fälla nu. Det här är helt sanningsenligt. Följ koordinatorerna 365-43258 för att hitta kontoret. Eller gå till vänster. Onekligen lät det lockande. Men det kändes lite som en fälla. Det är motsatsen till fälla. Det är en sensuell inbjudan. Han lyckades dock övertala mig på något sätt. Så jag begav mig. Är potatisplättar fortfarande din favoriträtt? Nej. Har du tröttnat på dem? Jag sjunger alltid när jag blir obekväm. Nu är vi tillbaka igen och nu, William, ska vi köra 5 snabba frågor. Mm. Men med den lilla twisten att du får bara säga ja eller nej. Okej. Mm. Det här tycker jag är kul. Okej. Har du börjat övningsköra? Nej. Har du någonsin dödat ett litet djur? Ja. Var det en hamster? Nej. Var det en fluga? Ja. Fönar du ditt hår? Nej. Okej. Okay. Kan du gå ner i spagat? Nej. Har du försökt? Ja. Gick du åt skogen? Ja. Är potatisplättar fortfarande din favoriträtt? Nej. Har du tröttnat på dem? Nej. Har du förätit dig på dem? Ja. Är inte det samma sak som att tröttna på dem? Jo. Nej. Jag sjunger alltid när jag blir obekväm. Nej. Okej, då var det avklarat. Ja! Det var jobbigt. Det var fantastiskt. Ja. Okej, men vi ska köra en till liten lek. Okay. Som jag kallar för pest eller kolera. Jag blir alltid så glad när det är så mycket lekar. Okej. Känns som att vi är på kalas. Skulle du vilja vara världens längsta man? Jag kollar bilden. Eller världens kortaste man? Vad är det för bilder du har tagit, Clara? Det är jag som har gjort dem. Okej, jag skulle lätt vara världens kortaste. Men det säger alla. Varför? Vill du vara världens längsta? Jag vill lätt vara världens längsta. Ja, men du kommer slå i huvudet, du kommer ju avlida, du kommer slå i huvudet hela tiden. Ja, men tänk att vara på en konsert. Alltså vilken konsert som helst. Alltså, du kan stå typ... Alla kommer hata dig visserligen, men du kommer se allt. Faktiskt. Och du kan typ alla världens basketlag kommer bara, vi vill ha dig. Så även om man har lite dåligt så här självförtroende för att man är så jävla lång, så kan man i alla fall bli liksom signad av ett basketlag. Jag förstår din synpunkt, men jag håller inte med. Motivera varför du vill vara världens... Nu ska jag motivera varför jag vill vara världens kortaste. För att Clara, har vi inte alla haft den där drömmen på natten när vi har varit så här miniatyrer och så här typ... Om vi skulle tänk om vi var världens kortaste, skulle vi kunna hoppa i det här. Vet du hur kul det skulle vara? Det här skulle kunna vara din privata pool. Mm. Faktiskt. Du skulle någon råka svälja det av misstag. Nej, men Clara, sadist eller vad? Nej, men
Jag tycker det är en jättebra motivering, för det är askul. Tänk allt som är stort för oss. Tänk hur det är för den där. Mm. Och inte för att glömma, ekonomin skulle bli bättre. Alltså typ om man skulle köpa en chokladkaka, den skulle lika länge som helst. Ja, sant. Mm. Så skulle man kunna sova på den. Just saying. Varför skulle du sova på en chokladkaka? Snap. Det kommer typ smälta när du sover. Du kommer vakna på. Jag må ha svettningar, Klara, men den kommer väl ändå inte smälta. Okej, den kommer kanske smälta lite igen. Okej, William, då ser jag till att du får bli kort i ditt nästa liv. Tack så mycket. Känns mycket bra. Men hur sjutton kom du? Det är ointressant! Det enda som är intressant nu är vad du gör här! Ja, fast det är ganska uppenbart nu när jag tänker efter. Så jävla typiskt. Så fort du får en egen talkshow så tar du första bästa chansen att försöka utrota mig. Din ärkerival. Din ärkerival! Hur vågar du? Men William, vi har fått nog av dina listor. Du är slut! Du kan bara gå åt sidan och lämna plats åt en riktig talang. En riktig talang, va? Klara, testa. Nu. Du, jag har mens. Åh, jag har bröst, de är små. Om det är någon som ska lämna plats åt någon på internet så är det du. Nej, men vänta. Hur funkar det där? Ointressant! Men William, nej men snälla, vi måste inte göra så här. Vi kan diskutera det här. Alltså jag gillar också listor. Alltså, in i kinne, typ bästa träd i skogen. Alltså du är patetisk, Klara. Du skämmer för fan ut dig själv. Jag vet din sort, Klara, Henry. Ni ska bara ha och ha och ha och ha. Jo, men det är slut med det nu. Säg hej då till din karriär. Hej då, karriären! Nej! Backup restored. Jaha, vad roligt. Nej men vad säger du, ska vi gå och ta en pucko? Ja, absolut. Det var lite läskigt där ändå. Åh, jävlar vilket handsvett jag fick.